morgon allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Klockan är 4 på morgonen. Jag och Allen har precis kommit här till den plats vi har tänkt fiska. Samma sjö, nej inte samma sjö som sist. Men jag och Allen har varit här och fiskat, rekfiskat lite förra helgen. 10-12 timmar la vi, fast på andra sidan sjön. Vi har promenerat lite nu här på morgonen. Det ser jävligt hett ut. Håller vi tummarna att jag inte jinxar oss. Jag ska fiska lite gädda. Allen ska leta abborre, så vi ser vem som lyckas bäst. Häng med! Okej gänget, första kastet. Det här stället ser hett ut, men jag och Allen hade egentligen tänkt fiska på ett annat ställe först. Men det var en jäkla kampa i det. Så... Jag vet att jag är ganska het också. Är du het? En liten mask. Grejen, har du en 72 centimeters? Annars är det inte verklighetstroget. Det är inte skalenligt så att säga. Jag kör no break mode. Ingen broms, mothugg på allt. Han är jättestor! Du har bromsen på 400 gram. Och det vakar där. Eller? Rakt ut. Ja, där. Jag är där borta. Har du? Ja. Nej, jo. Abborre säkert. Ah, okej. Den är tajn. Vänta. Jag kan nog flippa upp den bara. Jätteliten var den inte. Kul är den. Yeah, buddy, en borde. Snyggt. Fucking nice. Hej! Hej! Skitglad. På en liten jig, va? Ja, min kombi. Den där var ju större än borrarna vi såg där borta. Vad sa du? Den där var ju större än borrarna vi såg där borta. Ja. Nice är det. Yeah, buddy.
vi hade hugg. Missade det. Fisk. Stor borre eller gädda? Jag tror det är borre dock. Det är en fin borre. Eller en liten gädda. Är det gädda? Jag tror det är en liten gädda. Ja, det är en liten gädda. Kan du flippa upp den där? Nej, jag kan inte flippa den. Ja, en liten gädda. Tack. Så. Akta mot svart. Ja, jag ser det. Jag ser. Gick att stå här även. Fisk. Fisk. Gädda. Helt okej. Okay. Helt okej, okay, gädda. Du bara komma ner här. Det... Oh, den är bra. Drive it in here. Jag får fejla där. Nice. Nej, du kan ge mig hoven. Jag måste ändå, jag kan inte hova av här. Den vägde en del. Sådär allihopa. Äntligen kommit hem, duschat lite och så gjort oss i ordning. Tack för att ni tittar på videon först och främst. Det betyder jättemycket för mig. Videon ni såg precis spelades in under 2 dagar, samma helg. Första helgen på omgång 3 i tävlingen Sveriges bästa gäddfiskare. Jag fick ju den lilla gäddan, fanns ingen anledning att mäta den ens. Den var inte ens 40-50 cm, så att det minimimåttet är 65, så det spelar liksom ingen roll. Den andra gäddan, lite större, den klarade faktiskt gränsen, så den kom in på 68 cm. Jag väger ju inte de här gäddarna, fast de är ju inte nära mitt PB överhuvudtaget. Jag kommer kanske väga en gädda som jag tror väger 5-6 kilo plus, men de här gäddarna som väger 2,5-3 kilo, det finns liksom ingen anledning att väga dem. Men jag mätte den i alla fall, så att den klarade in. Så vi fick, i nästa video, så fick jag också en gädda. Hur stor den var, det tänker inte jag säga nu, utan nu får ni titta på den videon. Men som jag sa innan, som jag nämnde i förbifarten, så omgång 3 i Sveriges bästa fiskare var under 2 veckor. Så den videon ni såg nyss i första veckan. Och videon som kommer om 2 veckor är andra veckan. Så det betyder att vi fick ett resultat den här veckan. Vi hamnar inte på 0. Så inga minuspoäng.
tror vi fick 9 poäng faktiskt. Eller vi får se exakt hur mycket poäng vi får. Men när det alltid är hopräknat och sådär. Så det var lite kul. Visst, inga giganter har jag inte fått än. Men det kommer. Det kommer tror jag. Jag tror på det här. Så får vi se. Det är lite kul också att bara fiska gädda. Eller verkligen satsa på gäddfisket. För jag tror jag kommer lära mig otroligt mycket. Framförallt i de här sjöarna jag fiskar nu så himla mycket. Att jag kommer lära mig var fisken står. Vilka tider, vilka beten som fungerar. När huggperioderna kommer och går. Hur tidigt man ska vara där. Hur sent man ska stanna och så vidare och så vidare. För så sent, jag har ju nu sett, jag har fiskat väldigt tidigt. 3-4 på morgonen har vi börjat. Men desto äldre min yngsta dotter blir, desto längre kommer jag kunna vara ute. För att frugan kommer kunna vara själv, lite längre själv med barnen och sådär. Så att då kanske man hittar någon annan period där det hugger väldigt bra. Eller, nu, jag jobbar ju inte under sommaren. Mitt yrke tillåter mig vara ledig hela sommaren. Så jag jobbar bara någon vecka till. Och det innebär att jag kommer kunna fiska även på nätterna. Jag kommer kunna börja ännu tidigare. Kanske kommer jag börja 9 på kvällen innan. Fiska hela vägen till 8, 9, 10 på morgonen. Får man se om det liksom nappar något på natten. Får man fiska med pannlampa och sådär. Men det ska väl gå bra det också. Ja, det ska bli riktigt spännande i alla fall. Hur som helst, tack för att ni tittade på videon. Om ni tyckte om det ni såg, tryck gärna på tummen upp-knappen. Det betyder väldigt mycket för mig. Subscribe gärna, eller prenumerera gärna på kanalen. Och dela jättegärna videon till era vänner, hörni. Det skulle betyda mycket för mig. Tack så mycket. Ciao.